Välkomna till Göteborgs stadsbibliotek. Miriam heter jag och jobbar som programbibliotekarie här. Och vi har ju under en tid gjort en serie läsfåtöljer som faktiskt är en gammal programserie från 90-talet där skådespelarna på Göteborgs stadsteater kom in efter lördagsrepetitionerna och berättade historier eller läste dikter på olika teman. Vi bjöd in Göteborgs frilansande skådespelare för detta och vi har hållit på i 3 terminer nu. Och idag så har vi Timo Nieminen och Annika Nordin här och temat är utsikter. Ja, just nu så måste vi hålla avstånd till varandra. Ja, för det är svårt att kramas när man måste hålla mer än ett armlängds avstånd. Det sägs att varje gång vi kramar någon varmt så förlängs vårt liv med en hel dag. Och det säger i alla fall Paulo Coelho. Alltså, vi skulle inte kunna skriva en bok om alla typer av kramar som finns, för det skulle aldrig ta slut. Ja, det finns lika många typer av kramar som det finns människor, situationer, relationer. Så här kommer en läsfåtölj fullt av poetiska, lyriska, galna, romantiska kramar. Men på ett tryggt avstånd, ja, så här. Utsikter, ja. I synonymordboken så finner vi ord som panorama, hopp, förhoppningar, vyer. Och från vyer kan ju associationerna lätt gå till fönster. Fönster, det är ett starkt tema hos många konstnärer genom tiderna. Charles Baudelaire framhöll i ett av sina prosapoem: det finns inget djupare, hemlighetsfullare, rikare, dunklare och mera bländande än ett fönster upplyst av en ljuslåga. Vad man får se ute i solen är alltid mindre intressant än det som tilldrar sig bakom en fönsterruta. I detta svarta hål lever livet, drömmer, lider. Ja, från Baudelaire till Sarikoski. Fenty Sarikoski. En mörkgrå morgon åker jag för att köpa vin. Den enda i den lilla bussen och i den stora en av tre. Tills en dag den lilla inte längre behövs. Den ersätter den stora och vi har blivit vinodlare. Och den stora bussens chaufförer kör den lilla och den lilla bussens chaufförer hugger vår ved. Ödsligt att vara den lilla bussens enda och pinsamt att i den stora vara en av tre som tittar ner i knät en mörkgrå morgon i februari. Nya tankar behövs inte på länge. På den höga bron tvivlar jag på dess hållfasthet. Farleden muddras för större båtar. Fabrikernas rök över staden är stadens ande som talar utan att öppna munnen. Ty i dess mun finns dåliga tänder. Dåliga tänder. Och supermarket är ett lågt hus planerat efter mänskliga mått. Också den korta handen måste kunna nå. I banken, bankdirektören, idag i skjortärmarna, allt kirrat på ett ögonblick. Jag tar min pirka från hans skrivbordskant och sticker. Här vill jag lämna mitt namn. Men det går inte, förlåt. Ni glömde detta. Namnet måste bäras på fickan varje minut. Och bakom pannan. Om man tittar på mig som en människa som är ute efter excesser. På marknaden köper jag kaffe och smör, på systemet vinet. I kaféet sitter jag och tittar på de höga villorna mittemot. Där det bor människor som är lyckliga
på sitt sätt. Andra människor som vänt vinden så att stadens ande inte andas mot dem. Soliga morgnar och segelbåtarnas vimmel i sundet. En nykter grogg med sommarkvällen på andra sidan. Löften som givits dem. Nya tankar behövs inte på länge. Jag sitter lugnt med kaffet och smöret och vinet i kassen på hemresan. I den stora bussen, en av de tre. Och i den lilla, den enda. Sen kör chauffören alena. Från balkongen syns ganska tydligt en igenvuxen damm. Flöjeln har rostat. Kalkonen är död. Klingande tvätthus har ruttnat i dalen. Karparna är åldriga där. Den forna förbindelsen med havet har upphört. På skylten läses: allt är förbjudet. Dammen är avstängd. Skamsna näckrosor göra sitt bästa. Lägga fram vemod och dröm till försvar. Harry Martinsson. Och plötsligt låg hela Pampas för min själ. Med hägrande horisonter, strövande hornboskap, hästar, får, flyende strutsar och gaseller och fjärilar. I miljoner. Och Gautsson rumlande sin häst över slingrande floder, fuktig, blommande, jungfrulig jord. Bruna hedar längs glittrande ocean. Vitalità. I min lilla hydda, Vitalità, där finns ingen ro och vila. I min lilla hydda, Vitalità, där finns ingen ro och vila. Ständigt mina tankar, Vitalità, hänt i dig vill illa. Ständigt mina tankar, Vitalità, hänt i dig vill illa. Kom med Pampas vinden, Vitalità, med fjäril och liten slända. Kom med Pampas vinden, Vitalità, med fjäril och liten slända. Tänk ja min älskling, Vitalità, hon kommer ikväll kan hända. Tänk ja min älskling, Vitalità, hon kommer ikväll kan hända. Jag ensam rider, Vitalità, och valla min boskap vita. Nej, jag ensam rider, Vitalità, och valla min boskap vita. Ser jag om jag blundar, Vitalità, din ung häst vid min sida. Ser jag om jag blundar, Vitalità, din ung häst vid min sida. När jag återvänder, Vitalità, med oxar och kor och kika. När jag återvänder, Vitalità, med oxar och kor och kika.
Då om du har kommit vidalida ser jag röken stiga. Då om du har kommit vidalida ser jag röken stiga. Stiga från min hydda vidalida blå rök under kvällens himmel. Stiga från min hydda vidalida blå rök under kvällens himmel. Snabbare än hinden vidalida och illa då hem min skimmel. Snabbare än hinden vidalida illa då hem min skimmel. Men min lilla hydda vidalida den gör ingen ro och lisa. Men min lilla hydda vidalida den gör ingen ro och lisa. Ensam där jag sitter vidalida nynnande min visa. Ensam där jag sitter vidalida nynnande min visa. Tåb tog oss ut i världen många gånger. Ute i världen fanns också en poet som hette Emily Dickinson på 1800-talet. Levde och verkade hon i USA men blev upptäckt först under 1900-talet. Hon hyllade vardagen och konsten. Vardagen som vaknar och omger oss är en dramatik som lever. Annan tragedi går under när den framförs. Denna spelas bäst när publiken har gått hem och logerna har stängts. Hamlet var Hamlet för sig själv om Shakespeare aldrig skrivit. Och om Romeo aldrig för sin Julia lidit skulle pjäsen evigt ha en spelplats i teatern ingen stängt. Människohjärtat. Och som en hyllning till böcker och litteraturen skriver hon: inget skepp kan som boken föra långt ut från land. Och ingen springare som dikten löpa fritt utan band. Det är den medellöses resa till kap farväl. Så enkel är den farkost som bär en människas själ.